Då är vi här med Johnny Ishock, initiativtagare för Fansens initiativ. Vi börjar med att du får berätta lite om hur du kom upp med den här idén. Det var en tanke som slog mig efter fjolårets säsong när laget avslutade så pass positivt. Att det kanske är läge att trycka upp en kampanj och få in lite stålar till spelartruppen då. Det var så tanken kom till. Och hur tycker du att spelartruppen såg ut nu och var skulle vi behöva in då för att förbättra den? Ja, jag tycker att spelartruppen ser väldigt intressant ut. Tanken var ju att utöka spelarbudgeten, alltså öka kvaliteten på de spelarna som vi tar in i truppen. Och jag tycker att de har lyckats ganska bra, i alla fall på spetsvärvningarna. Och sen var det lite olyckligt att Dan Pettersson lämnade mitt några veckor innan ispremiären. Men jag tror att det kan bli bra i slutändan. De diskuterar nog den sista centerplatsen ganska flitigt nu inom klubben och så. Ja, precis. Jag har pratat lite med Mats Pernhem där. Du själv, jag vet inte vad du har hört, om vi har något på gång eller? Nej, jag har inte hört ingenting från klubben, men de har ju sagt att de letar efter en centerplats och att det är en prioriterad fråga inom föreningen. Och det låter lite grann som det. Att vi har ögonen öppna efter det. Supporterskap då, i stort, vad betyder det för dig? Det betyder jättemycket. Det var lite grann det som var tanken med kampanjen också. Att öka gemenskapen och få ge supporten möjlighet till att ha närmare kontakt med laget och föreningen i helhet. Och det tycker jag att vi har lyckats med. Stämningshöjare inom supporterleden, vad är det för dig? Trumma? Nej, tyvärr nej. Stämningshöjare är det att det går bra för laget. Att det är positiva vibbar liksom inom föreningen och att supporter håller ihop och stöttar laget i vått och torrt. Det är det som är supporterskap. Vi har ingenting med trumma att göra. Kan du ha en viss förståelse för att vissa lag använder sig av trumma för att höja stämningen trots allt, även om inte vi tycker det är det bästa? I min tycke så är trumma mest lämplig på fotbollsmatcher när det är öppet tak och mycket folk på läktaren. Jag tycker att trumma förstör lite en del av stämningen i arenorna när det är en skral supporterskara som står och sjunger för sitt lag och så hör man bara trumman. Det är lite det som är anledningen till att varför SSK tog bort trumman från Scania-rinken också ett antal år tillbaka. Och jag vet det var ju mest att den tog över ljudbilden så att säga. Precis. Det blir ju så när du har så få trumma används ju oftast i stormatcher i fotboll när det är mycket folk på läktaren för att kunna hålla takten inom klacken. Jag tycker inte det behövs i en hockeyarena när det är bra stämning och lågt i tak och mycket folk. Vi går tillbaka till fansens senaste tid. Har vi uppnått målen då? Vad tycker du själv? Jag tycker absolut. Jag skulle vara jävligt nöjd med de pengarna vi har fått in och hur det har utört sig under sommaren och innan sommaren där vi har fått ihop hela föreningen på ett jävligt bra sätt. Där visar ju också supporten att de ställer upp på föreningen i oavsett läge. Och det skapar också en positiv anda bland föreningen och bland tilltänkta spelare som vill komma hit. Det blir ju liksom roligare för dem att komma till en förening där de ser att supporten bryr sig. Mycket enklare att signa spelare, så att absolut. Ja, för då har man ju hört liksom lite utifrån att folk märker ju vad vi gör i Södertälje då, så att säga. Ja, absolut. Sociala medier är en stor del av hockeyn som sagt. Och vi har slagit ganska stort där och fått utrymme i både rena sociala medier kontra tidningar, diverse medier. Så att, absolut. Vad har vi landat på i dagsläget i pengar? Vi har landat strax under 600 000 sen vi startade 25 april 2018. Vi har även sålt t-shirt där. Där har vi fått in runt 36 000 bara genom den försäljningen. Där vill jag passa på att tacka Monkey Sport som har varit en stor del av sponsringen av den delen. Så vi ligger runt strax under 600 000. Vi kommer även auktionera ut en tröja nu på bussen här ner till Oskarshamn. En fansens t-shirt som är signerad av hela hockeylaget. Och sen har vi även en signerad originaltröja som vi fått av Skåda i Södertälje. Den kommer vi auktionera ut på nätet och så har vi fått en hockeyklubba som Salino har donerat då, som hela laget har skrivit på. Så den kommer gå ut i auktion i veckan.
Så vi kommer förmodligen landa lite över 600 000. Och det är ett godkänt betyg tycker jag. Det låter helt suveränt. Ja, Hockeyallsvenskan drar igång idag. Vad har du för tankar kring det här? Nej, det kommer bli en tuff serie. Det finns som sagt inga lätta matcher och jag tror att vi kommer behöva vara på tårna för att plocka poäng. Det kommer att vara ett krig in i det sista, som det alltid är oftast. Sen kan ju experter tippa hur de vill, men i slutändan så kommer det ha varit krig in i det kaklet. Liksom. Och vi såg det senaste året hur det gick. Vi tog gott under platsen i sista omgången och vi var hårt strått från att plocka en plats mot Leksand för att kunna kvala oss uppåt i SHL. Så att, det kommer bli ett race in i det sista. Låter klokt. Ett tips för kvällens match då? Oskarshamn borta? Oj, svår. Jag brukar hålla mig från att tippa matcher så pass tidigt på säsongen. Man kan utgå från hur trupperna ser ut, men det speglar sällan hur det ser ut på isen. Ja, man ska tippa med hjärnan så kryssar vi. Eventuellt så kniper vi extra poängen, men hjärtat säger det så ska vi segra, absolut. Det låter klokt. Tackar för intervjun. Tack själv.